Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Allt världen, allt troden, allt hoppas den, allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och största av dem är kärleken. Och så kanske ni en dag om 70 år kan sitta där och hålla varandra i handen och säga till varandra: jag var där hos dig när du behövde mig som bäst. Jag är hos dig här och nu. Och jag kommer alltid att vara närvarande hos dig nu och alltid.